Pressen ökar på artisterna inför lördagens final i Melodifestivalen. Och att nerverna är spända, det märktes på Torsten Flink. När Expressen TV sände live från presskonferensen på torsdagen var han först inte alls på humör. Jag ska inte börja bryta. Ta tid alltså, 2 minuter, det är bra. Mm. Det blir mycket intervjuer här nu, men snart är det slut. Hur står det till, Torsten? Det är bra. Hur har du laddat den här veckan inför finalen? Inte laddat någonting. Då var jag dum i huvudet, va? Då hinner jag ladda ur. Du fattar väl själv att man ska börja ladda en vecka innan. Va? Vilken jävla kropp klarar av det. Man börjar nu idag möjligtvis. Dum fråga för dumt svar. Varsågod. Kommer numret vara som vi har sett? Det eller har du ändrat någonting? Jag ska ju repetera nu, herregud. Jag kan inte svara på det här. Jag vet, för det frågar dem. De kanske har någon jävla kristallkula som vet. Jag vet för fan inte hur det här numret ska vara nu. Ja, då tackar vi för det så länge. Inte riktigt på humör där. Torsten Flink var ganska tydlig med att han var rätt trött på de här intervjuerna. Vi får nöja oss med de lite få ordiga svaren och leta oss vidare i artistdjungeln helt enkelt. Men bara några minuter senare ville Torsten be om ursäkt till vår reporter. Och han valde att ställa upp på en ny intervju i direktsändning för att förklara vad som gick snett. Då gör vi ett nytt försök, Torsten. Tar vi om det? Ja. Vad var det som hände? Hur är det? Jo, det är bra. Nej, det var bara lite i kommunikationen här med Elisabeth och Christer samtidigt. Lite kodspråk, lite teckenspråk bara som du inte behöver veta, inte någon annan heller. Plus att det är lite spänt och sådär. Det var väl ett litet känslosprång sådär ur en kropp som till synes är ganska lugn. Men självklart så är det mental slänggångar på insidan. Något annat vore att ljuga. Mm. Är du trött på intervjuerna eller? Det har jag varit trött på när jag gjorde första intervjun i hela mitt liv. Jag tycker det är en pervers situation. Ja. Mm. Vad är en bra fråga då? Vad ska man fråga? För att, vad skulle du tycka var intressant svar på? Man ska låta bli att fråga. Det är så illa alltså? Ja. Åh, herregud. Och det är ingen falsk blygsamhet. Du vet, jag gör aldrig intervjuer. Och om jag gör det så får ni betala för det i vanliga fall. Men i sådana sammanhang så ingår det som en del av mitt jobb. Jag är tvungen att göra det. Andra tycker om att tala om sig själv. Men det är helt perverst, Jenny. Att sitta och tala om sig själv. Ja? Vad fan ska du göra det för? Vem bryr sig? Det är många som verkar tycka det är roligt. Ja, jag tycker att det är direkt obehagligt. Och det menar jag. Frågar mina kollegor, de vet om det. Att jag tycker det. Men är det, ja, du är lite spänd och så inför lördag? Ja, inte, jag tror att jag har ju den turen att vara bland de mer avspända här. Men även det mest avspända här är som en stålsträng i det här sammanhanget, tror jag. Även det mesta av sådana som är stålstränga. I det här sammanhanget. Ja, det betyder mycket för många i den här festivalen. Det blir ju så. Det jagas ju upp någonting. Det är lätt att tro att Lilla Mello är en värld. Och bortom den världen finns ingenting. Mm. Säger en politiskt medveten person som jag. Så att, men det är kul att jagas med i den här grejen. Det är några dagar. Och jag är ju iakttagare lika mycket som deltagare. Så att det är första gången jag är i den här världen. Hur rankar du den här erfarenheten bland allt du har gjort? Är det liksom... Nej, på bra eller dålig skala? Jag måste nog säga lite mindre osmaklig än vad jag trodde. Så positivt faktiskt. Och framförallt massor med bra människor som jag träffat. Är det någon särskild som du kommer hålla kontakten med? Nej, jag har inte kontakt med någon tror jag. Men det är såklart att jag känner ett blodsysterskap, brödraskap med Lorin som marokkan, som jag själv är marokkan. Men nej, jag tycker alltid från Christer till Björkman, till Björn Ranelid, till Lorin som sagt, till pojkarna från Värmland här. Alla är de väldigt vanliga, enkla, chosfria människor. Hur tror du kommer bli efter lördag oavsett hur det går? Kommer luften att ha liksom... Ja, då ska vi sova. Men det är såklart att det har genererat massor med saker. Till exempel att bandet har betydligt mer spelningar så i sommar, hur mycket vi vill. Det handlar, jag kan ju tacka, bara tacka ja. Jag är i en situation där jag tackar ja till det jag vill nu. Ifrån att kanske ha betydligt mer lediga dagar i almanackan. Nu kan jag jobba ett år i sträck om jag vill. Du vill... Och få betalt för en gångs skull dessutom. Mm. Loreen sa du att du har ett speciellt blodspann till som sagt. Blir det hon som tar hem det tror du då? Hon är ju stor favorit. Det tror jag, ja. Och Danny kommer tvåa. Och du själv då? Ja, ska vi ta tredje plats? Nej, även den här gången så taxar vi ut och så startar vi upp och flyger ospecificerat. Va? Jag är van vid det billigast då, va? När man har lite pengar. Vi flyger ospecificerat mål. Mm. Det var vackert sagt. Då tackar vi för det. Tack så mycket för att vi fick en ny chans. Jenny. Världen väntar på ditt svar. För att uttrycka mig på slagvis. Det var
himla fint sagt. Jag fick till det. Ja, det fick du verkligen till. Det var Lars Berghagen som sjöng. Ja, det vet jag. Jag har hört den förr. Mm. Det var en bra avslutning. Den får du. Ja. Är det okej nu? Ja? Okay. Stora fannen. Ingen Torsten. Tusen tack. Det är helt okej. Där har vi verkligen gjort upp, jag och Torsten, får man ju säga.